Avsnittet presenteras i samarbete med Advokatbyrån Ola Tingvall, specialist på brottmål. Ja, den är igång. Då är det alltså målsägande förhör med Haris Bibetic. Bibetic, ja. Varsågod också. Hej Harry. Hej. Hej. Hör du mig bra eller? Ja, jag hör dig jättebra. Ja, bra. Jag tänkte att du först, om du vill berätta med egna ord vad du kommer ihåg. Du vet vilken händelse du ska höra om. Alltså, men berätta själv. Ja, kan berätta fast jag, allt vad jag har att säga jag såg ju hos polisen. Det var ju så här. Ska jag säga mitt personnummer eller? Nej, du behöver inte göra det. Det var ju så här, jag var ju den där natten där. På macken, så jag ofta är där på den där macken eftersom jag bor nära. Jag tar ju kaffe, jag köper cigtankar. Jag var ju parkerad på längst kanten här på hörnet, alltså på en parkeringsplats. Jag var helt inne i min mobil. Jag spelade spel på mobilen. Det var ju mörkt. Salim och Matai kommer mot mig. Hej farbror, hur mår du? Det är bra. Så jag spelar kort. Jag spelar spel. De åker mot parkeringen kanske 30 meter, var troligen deras bil. Sen jag har aldrig sett någon mera vid min så där på vänster sida mot Donkens sida. Från ingenstans när de pratar med mig, det kommer en bil. Och då säger han Matai, vilka är de där, vilka är de där? Och sen de körde runt. Precis när jag, när de kommer, de börjar springa. Sen jag såg bara en från en demaskerad, man känner lite, man vet inte det. Jag bara duckade, jag såg de där gula. Jag bara duckade, jag var rädd och sen jag bara gick. Det var ju det. Jag tycker du kommer ihåg ganska bra ändå. Jag tycker att du kommer ihåg ganska bra ändå, men jag tänkte ställa lite mer detaljfrågor. Och jag har också en karta sen som vi ska titta på så att vi alla förstår var någonstans du stod. För det är så svårt att peka när man inte har bilden, kartan framför sig. Men om jag förstår det rätt så du sitter i bilen och du ser att Salim och Matai de kommer fram till dig och hälsar. Och förlåt också en sak. Jag känner jättemånga er i Bodde. I 1975 jag kom i Alby. Jag känner både unga och äldre. Ja. Och all den där som händer, det är ju synd. Jag vet inte vad jag ska säga, men jag menar... vad vill jag säga? Jag tänkte om Salim och hur du känner. Ja, just det. Jag känner inte bara det. Jag känner både i Alby, Fittja, Hallunda, Norsborg, hela. Ja. Ja, och Salim berättade igår att han gick fram och att ni pratade lite och sådär. Ja, det var ju bara det. Ja. Och är det när du ser den här bilen, när du ser att Matai reagerar på en bil, är det när de står vid din bil som du först men det var, jag var helt och det var ju som jag rökte faktiskt. Mm. Och just det var ju då de började springa. Då kom det skjutningen. Mm. Och jag duckade ärligt talat, jag var rädd, jag bara stack där. Ja, det förstår jag. Men... Och jag såg inte någon på den vänstra sidan, där vid Donkens sida. Du menar när du säger vid Donkens sida. Vi kan lika gärna ta fram den här kartan så ska jag, kan vi titta. Du kommer ha en skärm framför dig. Jag var kan vi utgå från den? Marken. Du kommer få se en kartbild som jag tror den visades också för dig i samband med förhöret. Så du har fått sätta ut lite olika positioner på den. Ska vi se. Och när du har ju berättat på samma sätt nu då. Ja. Och då vill jag bara var kontrollera. Ju exakt här vid den där vid punkt 1. Ja, precis. Där stod du med din bil. Ja, jag stod här. Och deras bil var här. Kom lite ner, är där. Ja. Är det där jag har muspekaren nu? Där stod deras bil. Ja. Och åt vilket håll var din bil parkerad? Vad hade du bilen? Bilen var parkerad mot E4. Jag har mina ljus. Här utåt? Ja, mina ljus var mot E4.
Där stod Salim och Matai. Ja. Och så kommer de fram till dig. Satt du kvar i bilen när de kom fram? Bara i bilen. Ja. Bara i bilen. Och när ni står där, när noterar du först att det kommer en bil? Jag hade inte sett bara när trygga bilen kom härifrån. Mm. Och sen kom det så. De kom bredvid min bil alltså. Nej, för att det... Jag ser ju inte... Ser ni min... Alla ser min muspekare, va? Ja, bilen. Precis. För att där du har sagt innan, det är att du har noterat en vit bil. Ja. Och då har du satt ut den vid tvåan. Att då är Nej, inte vid tvåan. Vadå tvåan? Det står så här. Två. Den vita bilens position när vittnet ser den första gången. Ja, just det. Här jag ser bilen. Här ser jag den första gången. Ja, där jag har muspekaren nu. Tänk lite på slag bara. Det är kanske är bättre om vittnet själv pekar först. Och sen kanske... Ja, det är svårt bara att... Ja. Jag vet inte hur det ska ordnas bara. Nej. Det är bara att gå fram och peka på... använda muspekaren som åklagaren har kanske. Eller använda... Kan sitta bredvid åklagaren kanske byta plats. Ja, jag tror nästan att det är bättre här. Skulle du vilja sitta bredvid dig? Ja, så tänkte jag, för då kan jag... Det är lättare. Ser du musen så kan du beskriva den vita bilen och hur den färdas och vad som händer. Som jag sa, jag var ju här. Ja. Deras bil var här troligen. Jag visste inte att det var deras bil. Det var där. Mm. De har kommit härifrån, men här jag märkte bilen. Ja. Här. Och då sa Matai, vilka är de där? Så då fortsätter så. Och det var bara det. Sen jag hörde... Så då fortsätter de till punkt tre? Och alltså det var ju här min bil. Det var ju kanske... Här är min bakbil. Delen, och då var kanske halv meter, en meter från mig. Så du var när du sitter i din bil så är det ungefär en halv meter till... En meter. Där den här bilen passerar. Och sen ser jag de där gula. De går, då tycker jag. Jag var rädd. Och vad är det för bil du ser? En vit Audi. Ser du någonting mer på bilen? Nej, ingenting. Men om jag ska vara... När det hände den där... Jag kollade på biluppgifter. Ja. Och då såg jag skyltarna var från Malmö. Så du såg bilens registreringsuppgifter? Ja. Kommer du ihåg dem i huvudet? Nej. Eller skrev du ner dem? Eller? Nej, ingenting. Bara tryckte direkt. Du sökte på en gång och fick fram... Det var från en uppgift. Ja. Ja, för det har jag presenterat tidigare i förundersökningen att det är så det har gått till. Att det har gjort men jag bara säger sanningen. Ja, det är jättebra. Och när du då ser den här bilen som kommer så nära, vad ser du? Ser du någonting in i bilen? Nej. Ser du någon, om det sitter det bara, någon som jag kör? Bara, nej. Jag såg inte vem körde. Nej. Nej, jag tänkte om du ser en gestalt eller någonting. Nej, ingenting. Bara han som sköt. Hoppade ner ruta. Det var mask, svart mask med som katt. Så du säger, är det han som kör som vevar ner rutan eller vem är det som vevar ner rutan? Jag vet inte, ska veta vem. Nej, för jag tänkte när du hördes av polisen så har du sagt ungefär likadant. Mm. Men du har preciserat lite gällande vem det är som... Ska jag läsa, om berättens tillstånd så skulle jag börja vilja läsa för Harris. Det är på sidan 227. Mm. Och då säger du... först då, den vita bilens rutor drogs ner. På min sida, ser, alltså om jag är här, då ser jag att rutan är ner. Så det är passagerarsidan, för den är ju närmast dig då. Ja, passagerarsidan. Ja. Och noterar du någonting när den här rutan vevas ner? Nej. Men jag var direkt, det var masken man såg. Du såg en mask? Ja. Och den som hade satt den på passagerarplatsen? Ja. Mm? Det var bara det mask jag såg. Och hur... Och när... så tynade rutor var på den bakom. Ja, det förstår jag. Och när då den här rutan vevas ner och du såg personen med mask. Såg du vad Salim och Matai gjorde när du noterade det? Nej, jag bara vände mig så där. Så jag såg att de sprang mot T4. Sprang de omedelbart? Ja. Alltså, omedelbart, det är svårt med att... Du beskriver alltså, att det skjuts. Hur ska jag veta? Allt den där hände i sekunderna. Det förstår jag. Förstår vad jag menar? Allt den där, det tog inte många sekunder. Nej. Allt den där var kanske på 10-15 sekunder kvar. Efter det att du ser det vevas ner och du ser masken. Ja. Hur lång tid uppskattar du det tar innan du börjar förstå att det skjuts? 2-3 sekunder. 2-3 sekunder. Och uppfattar du att Matai och Salim springer innan eller efter det börjar skjutas?
Alltså, jag tror innan. Innan. Jag tror innan kanske några sekunder. Primecrime.se. Och när du ser att rutan vevas ner, du ser masken, vad tänkte du kring det? Vad trodde du skulle hända? Jag direkt uppfattade, men jag har aldrig varit med om någonting liknande. Nej. Men vad tänkte du när du såg det här? Vad trodde du att de här personerna gjorde på marken? Du menar de med masken? Ja, med masken. Ja, jag vet att det är säkert de. Jag bara, när det började, jag bara duckade och sen jag var rädd. Ja, det förstår jag. Sen tänker jag då, så det ser du på passagerarsidan. Ja. Uppfattar du någonting när rutan vevas ner? Ser du någonting mer inne i bilen? Nej, inget. Nej. För när du har hört då så har du sagt att du har uppfattat någonting av den som körde. Kommer du ihåg att du har sagt någonting om det? Vad menar du? Det var eftersom att jag trodde, vem är det menar du? Nej, utan att du har sett någonting i bilen. I min bil? I den vita Audin gällande den som sitter och kör. Kommer du ihåg att du har sagt någonting om det? Nej, vad jag har sagt. Det är den 10 augusti då, som du hörs av polisen och det är på sidan 227. Och då säger du, då står det så här, det är en, två, tredje stycket nedifrån. Ja. Rutorna på bilen var svarta, tonade. Ja. Harry såg att det var en man som körde, som också hade mask. Jo, alltså jag tror att båda två hade mask. Båda två hade mask. Så även men den som, men den som körde, jag kommer inte ihåg, liksom, ärligt talat. Jag bara, den där, det var en mask som katt. Den var helt svart. Ja, kan du beskriva den lite mer? Du säger att det var en katt, såg ut som en kattmask. Alltså, hur ska jag säga? Du ser ju bara ögon. Alltså inte ens ögon, det var ju så där. Det var ju helt så där. Mask, så det var en mask med katt, som är katt. Så var masken, täckte den även håret? Allting förutom ögonen? Ingenting, man kunde inte känna ingenting. Och vad var det för färg? Var det någon det färg svart, eller var svart eller vitt? Svart med vitt. Svart och vitt. Mm. Okej. Okay. Sen ska vi se, vad gjorde du? Du sa att du duckade. Efteråt. Ja. Och jag visste inte heller vad det har hänt och jag var faktiskt rädd, jag kunde inte sova, du vet, jag skakade. Jag och de här förfjutna tabletter och insulin och 58 år. Och det du beskriver som du sa att du såg flammor eller elds, du såg att gula. Gula. Vad tänkte du att det var? Vilken vapen? Ja, de här gula, när du det såg det. Vapen. Du fattade det på en gång. Det var inte sant. Och hur länge pågår det här gula då? Några sekunder. Ser du vad Matteo och Salim tar vägen då? Jag såg inte det emot sådär. När du gör så att de sprang? Ja, jag kommer inte ihåg ingenting. Och efter, alltså, när ser du vad som händer efter att det här gula slutar? Vad gör du då? Då taggar jag hem. Då taggar du hem. Men ser du var den här vita bilen tar vägen? Ja, det är bara den. Du kan visa chansen. Om du kommer ihåg. Visa med den där så att alla ser. Du kan ta själv så att inte jag. Så. Mm. Och sen höger. Och det vitt. Men det var full gas. Mm. Och du sa att du åkte hem. Åkte du hem direkt efter händelsen? Direkt hem, parkerade bilen. Sen jag såg att efter den stund kom på nyheterna skottlossning. Sen jag undrar, ska jag gå ner? Ska jag komma? Ska jag försöka mena? Jag vet. Jag mådde inte bra. Sen du sa att du inte mådde bra. Hur visade det sig på dig efter? Omedelbart efter händelsen, tänker jag. Alltså omedelbart efter händelsen. Alltså, det gjorde ont i hjärtat för att skydda mig. En tjej drog. Som jag också vet vem hennes pappa är. Och det är Milatan som är bredvid mig. Jag har känt honom i många år. Det är klart att jag skulle stanna och hjälpa till. Förstår jag menar? Om det inte, men hon ville ju flytta hon dog direkt och sådär. Ja, jag tänkte, hade du någon mer reaktion? Du har berättat i förhör nämligen om hur du reagerade när du kom hem. Vad du gjorde då? Jo, det var just jag tänkte du sa att du grät. Ja, jag grät. Hur många gånger har du gråtit i ditt liv? Alltså, inte så många gånger. Jag grått när min pappa dog, när mina kompisar dog, sen när min son var sjuk. Och sen den här gången.
Sen sista frågan till dig. Det är, hur kände du inför din egen, när du sitter i bilen och uppfattar det här, hur kände du inför din egen säkerhet i den här situationen? Tänkte du något på det? Så, snälla du, jag vet inte. Säkerhet, det kan hända. Alltså jag var på fel plats fel tid. Mm. Det kan hända var som helst. Mm. Du vet själv var vi bor och vad det händer överallt. Inte bara Sverige, hela världen är utan oss. Mm. Men jag menar att när du sitter där i bilen, när du sitter i bilen och det skjuts, hur har du tänkt på? Alltså det kunde ha varit jag också. Mm. Men ska jag veta, det många gånger har hänt fel och inte bara alltså hela grejerna som har hänt eller som händer här i Sverige, det är också mycket som händer. Jag går på en sak till. Varför? Hur många sådana här gula, du säger att du ser gula, hur många gula, kan du uppskatta alltså, hur många gula du ser? Det är sex, sju stycken. Sex, sju stycken, inte mer. Och kommer alltså, de i... Men det ekade, förstår du med det? Ja, det förstår jag. Och det var mörkt. Mm. Det var mörkt, jag har inte sett en enda här på den här sidan. Du kan peka, du visar alltså, i det här. Det här. Så. Du ser ingen annan? Ingen ens, bara när de två kom. Jag skulle inte ens markera de där två. Och jag har inte sett någon här heller. Nej. Då har jag inga fler frågor till dig, Harris, men det kan hända att det finns andra som har. Har du gått på Osbjörn någon fråga? Hann du förstå vad som verkligen hände när du såg de här eldflammorna? Alltså, då förstod jag inte. Jag förstod att det har skjutits. Ja. Och hur långt ifrån var du ungefär de här två andra personerna? En gång till. Hur långt ifrån var du de här andra två personerna? Du menar mot Matta och Salim? Ja, precis. Hur långt jag var ifrån? Alltså, jag var ju här. Ja. Jag var ju här. Mm. De kom mitt fönstret. Jag håller i mobilen. Ja. Jag röker. Jag spelar mina spel. Ja. De kom ju mot mitt fönster, samma som hon är. Ja, så det var det avståndet. Det var just det som var min fråga. Ja, hej farbror, hur mår du? Det var ju bara snack som... Bra, då har jag inga fler frågor. Tack så mycket. Tack. Är det någon av försvararna som skulle ha någon fråga? Nej. Ursäkta, jag har en fråga. Förlåt, jag har en fråga. Så det spelas in. Advokat Lindblom, varsågod. Ja, tack. Nu ska vi se där. Och jag sitter här. Aha, men slår det ner. Jo, jag tänkte höra med dig, den här bilden som vi har framför oss. Ser du den där på skärmen framför dig? Ja, ja. Ja. Som jag har förstått, Harry, så är din bil, är du nummer ett? Ja, nummer ett, ja. Ja, och vad är nummer tre för någonting som jag förstår? Nummer tre, det... Jag vet inte vad det är. Du vet inte vad det är? Hur ska jag veta vad är nummer tre? Vad sa du? Hur ska jag veta vad är nummer tre? Det som åklagaren läste upp för en liten stund sedan. Den vita bilens position när de börjar skjuta. Ja, men jag var ju exakt här vid den här. Vad är den där vita framför detta? Jag var ju här vid den där svarta bilen exakt. Kanske lite bak. Är det där? Peka. Där? Mera. Där. Backa. Backa, framåt. Backa, vid vita. Ja, där. Vid vita, nej där. Höger, fram. Det är nästa bättre, du kommer hit Harry så får du visa. Så du inte gissar. Slå dig ner så du inte känner dig stressad Harry. Nej, jag är här. Här är jag. Oj. Oj. Jag kan inte där, så mycket om det. Peka på med denna. Här är jag. Där är du. Här är jag. Exakt det där är jag. Exakt den rutan är jag. Okej. Den parkeringsrutan. Ja. Och sen då, den, nu försvann pilen, men den vita bilen där du ser eldflammorna. Vart är den någonstans när du ser eldflammorna? Alltså det... För nu vet jag ju var du är någonstans och var den bilen. Här någonstans. Där någonstans.
Här någonstans. Där någonstans. Här. Ja. Alltså jag vet inte i millimeter i meter. Hur ska jag veta? Ja. Här. Så den ritningen som vi har här, den som åklagaren har lagt fram, stämmer inte den då eller? Alltså på min, jag tror det härifrån det skett som jag kommer ihåg. Alltså jag vet inte, det kändes att det var bakom mig så där, jag vet inte exakt men det är här någonstans. Ja. Ungefär men jag vet inte exakt. Jag tror också när man ser att det är en liten pil ner här, nu är det oklart, men det är en liten pil ner på alla de här. Så jag tror att det kanske menas att här är själva positionen. Det kanske inte är själva den här, utan pilen. Jag förstår att man har gjort det, men det är en liten pil ner, så det är kanske här man menar att... Han menar att den är lite längre ner vid den, så hovrätten ser också i framtiden att den stora vita lastbilen precis framför den där. Ja, typ. Ja, här tänker jag. Men det var här inte lastbil, var inte där. Lastbil var inte där. Nej, nej, men jag tänker att det är en pil ner där. Om du menar att bilen var... Jag vet inte. Ja, Harris. Ja. Jag fortsätter med den här frågan. Jag viftar här lite. Ja. Ja, men då har jag i alla fall förstått som att den vita bilen där eldflammorna kommer, den är bakom dig, eller hur? Alltså, om jag ska vara... Som jag kommer ihåg, ja. Alltså räkna hur bilen är långt. Jag hade en svart Passat. Ja. Säg slutet det här, ja. Eller hur? Eller inte mera vid den där kanten här. Okay. Eller hur? Men om man räknar så, om du räknar längd bilen, så motor, passagerarsätt här. Ja. Ungefär. Mm. Så efter den där kanske en halv meter. Okej, bakom dig. Bakom mig. Ja. Och då har jag bara en fråga varsågod, till. Bara för att jag förstår Harris. Var det några skott som träffade din bil? Nej. Nej, nej. Inget. Och ingenting. Nej. Okej, tack. Men bara... Tack. Bra.